Jag har den här kompisen som är typ stort fan till Justin Bieber. Och sen sa att de skulle få träffa honom. Men egentligen så har jag bara köpt den här typ kartongkopian av honom. Så han kommer bara, åh, Justin Bieber. Och sen ser jag att det är kartong. Så han bara, åh nej, det är kartong. Ja, ja, det är oschysst. Det är oschysst, det var från fan. Men det är ju kul, för mig i alla fall. Han kommer nu. Tada, Justin Bieber. Nej, sorry, det är bara kartong. Lurad. Åh, Justin! Jag trodde aldrig jag skulle få träffa dig! Jag kan alla dina låtar! Det är så perfekt, Justin Bieber! Han är kartong, Joel. Det är perfekt! Det är fake. Det är fake, Joel. Jag vet hur du är, Victor. Jag vet att du tror att Justin Bieber, han är bara yta. Men jag vet att han är mycket djupare än så. Jag ska ta med dig hem och jag ska se dig nya kläder. Du ska fan! Titta! Du ska visa en läxa! Sluta! Jag har dem här! Jag kommer ingenting att hända mig istället! Ta mig istället! Sluta skrik! Går det bra? Det är lugnt. Och så bara... Det är okej. Nej, I'm Justin Bieber. Justin Bieber! Fan, det var coolt!